liv. Det var rött. Men den här jävla Lin. Oj då. Vi kan prata. Vad i helvete? Ja, vi har en jävla hagelbössa i någon jävla Mayhem MC som skjuter på sig. Käften, den jäveln körde upp där. Ja, då rullar vi La Fuenteblanca vägen upp i en konvoj här. Så kör vi på med blåljus hela skiten alltså. Det är bara att gasa på. Varför avvek du? Ska vi köra bakom MC? MC:n leder alla som en konvoj. Nu får vi återsamlas gamla sjukhuset. Det räckte med ett kvarter sikte åt helvete. Skulle ju åka La Fuenteblanca. MC först. La Fuenteblanca vägen. Jag ska in där, Jimmy. Vad fan, så jävla svårt att lyssna. Fan, han körde ju motorväg. Ja, men ditt jobb var att köra efter honom. Oavsett om han körde fel, då var det på han. Du är ingen jävla robot heller. Ja, nästan. Som ett jävla Excel-dokument alltså. Ja, håll det lite tätare. Sådär, nu kör vi. MC kan rappa på lite. Bra, då kan HS ta en svepning förbi klubblokalen. Se om det är någon aktivitet där. Vi kommer smälla in dörrarna direkt bara med vapen. Alla som är där kommer vi frihetsberöva omedelbart. Taget. Vi är strax där och checka. Ja, det är bra. Men stå inte och hovra. Gör bara en förbiflygning så att de inte tror att vi ska ha dit. Det var väl lite överraskning i alla fall. Ja, jag kunde inte se någon rörelse. Jag har en kofot. Jag antar att jag ska försöka bända upp den. Vad fan gör vi? Har någon kollat baksidan? Har någon som skulle kunna kolla baksidan, frågar jag. Ja, radiobilen åker runt och kollar. Tack för det. Ja, men släpp inte framsidan om det kommer någon här. Alltså, jag vill inte att ni är själva här då. Maggen kollar baksidan, du kan stanna framsidan. Det låter bäst. Det är grönt på baksidan just nu. Ovansidan är tom. Jaha. Nej. Gick fram till parkverk, va? Jävla superdag. Ja. Det var en dörr på baksidan. Vill ni att vi håller en fast position på baksidan, kom? Finns det någon speciell väg dit? Eller? Jag låter Maggan svara på det, kom. Jag ser ut som en. Ja. Ja, vi verkar ha en radiobil här bakom som håller koll. Det är jag, Maggan. Det bästa vi är två här fram och ända bak. Ja, det säger vi. Kommer skjuta upp ett lås. Det var utåt. Jag har sökt. Det var... Det är... Ja, bakdörr där. Det är ju bara att veta till nästa gång att de har... Ja, just det. Så tar vi den dörren nästa gång. Ja, komma bak. Ja. Just det, fan. Ja, här var det ju... Har vi säkrat eller? Ja, byggnaden är säkrad där, Bjuka. Okej. Okay. Då samlar vi upp oss på framsidan igen. Okej. Okay. Okej, då har vi ju nu avklarat första delen av operationen. Jag tänker så här, ska vi göra så att vi sätter upp oss i vanliga enheter men med förstärkningsfästar och försöker jaga ner dem det gamla traditionella stället. Vill vi kunna göra, vi skulle kunna ha en enhet som testar triangulera Frank Larsson till exempel. Ja, det tycker jag låter klokt. Men vi skulle egentligen, hur många kan vi triangulera samtidigt? Vi skulle kunna ha två personer som triangulerar. Den ena Frank Larsson, Sven Aron eller vad han hette. Sven Aronsson. Ja, och sen så kan vi ha en på Fredrik Skog och den där Lexi Piller eller vad fan.
Ja, jag tycker att alla tre, om vi nu så, borde fokusera på Fredrik Skog och Lexi Mille, va? Ja, de har i alla fall... Ja, alltså de har ju liksom tagit hårt på dig, men Franks agerar nog ibland det värsta jag har sett, alltså. Ja, jag vet, men de där kommer att lösas, men som sagt, återigen, vi alla vet vad vi kommer att göra med om vi ska göra Frank Larsson dem, va? Lexi Mille och den här Möta Klanka som är typ två personer, de kommer vi bara kunna gripa väldigt snabbt om vi bara vet position. På andra sidan, Lars, är det någon gång vi ska gå på Mayhem, så är det nu när vi är samlade och strukturerade, va? Ja, men då, jag som sagt, så... kan köra Mayhem, men det viktiga är ju att har vi dem, att vi inte låter dem fly. För det är ju alltid det som blir problemet, att någon låter dem fly och då blir ett jävla. Ja. Alltså då får vi göra det väldigt såklart nu, att när vi väl ska gripa Frank Larsson, då är det liksom han ska ner på marken och lyssnar inte, så är det bara att dunka ner med batongen. Ja, alltså, om jag hör någon polis som går fram och frågar, kan du stänga av din motorcykel? Då kommer jag personligen fylla i den avskiltsblankett. Alltså. Ja, det är liksom bara slå av med batongen och trycka upp vapnet, pipan i munnen på honom. Mm. Det är inte svårare än så. Inte därför var snälla nu, så att nu åker vi hämta lite sköna bilar. Magan, du vill med jobbet. Ja, vi kommer göra så här nu då, att vi, som jag sa, alla som har MC-kort, vore bra om ni sitter upp i era små motorcyklar. Andra fördelar upp sig på station i garaget om 5 minuter. Jag kan plocka ut en annan. Vad har ni i åtanke nu? Vi kommer jaga ner om det traditionella sättet. Vi skulle gärna behålla helikoptern uppe. Vi kommer att behöva ha en enhet som triangulerar. Har vi några frivilliga som kan göra det? Två vilka stycken. Tänker vi Mayhem nu, eller tänker vi Miller? Vi kommer initialt inleda mot båda parallellt. Sen så kommer vi fokusera på den vi hittar först. Det är bra om vi har H1 som kan svepa platser. Ja, så H1 kommer fortfarande behövas så vi kan svepa lite. Vi är återsamlas på station. Ja, vi vet. Jag tar briefingen när vi samlas först. Behöver vi verkligen det? Jag tänkte att vi kan bara hoppa in i det direkt och köra. Eller ska du hålla tal? De går ju rätt fort de här bilarna, men det är fan inte lätt att köra. De är jävligt understyrda. Ja, det är klart som fan. Tung som ett A, säger de. Ja, vad väger de? 20 ton eller? Typ, de är ju fan bombsäkra i stort sett, men skjuta hål på däcken när det går på ett skott med en pistol, vet du. Ja. Borde vi möta dem här? Kan vi få reda på vad det är för västar på det där? Ja, vi ska försöka. Ja, H1 försöker identifiera här. Ja, vi kör efter dem så länge. Skit i station. Ny ordergivning. Kör efter de här jävla mupparna nu. Men inga jävla blåljus. Håll käften för fan. Stäng av dem. Jag menar sirener. Blåljus kan vi ha. Du som mig en väst. Minst en av väst med mig en... Problemet, och så är det en prospect och en utan väst. Okej. Vi rullar mot Paleto igen, så ser vi var de tar vägen någonstans. H1 håller lite koll på dem. Se till att ni är på hög höjd så att de inte hör eller ser er. Man har redan hört åt det tidigare när vi försökte identifiera dem. Ja. Full... Men vi är inte i deras synvilla nu. Ja, men full kareta upp då. Vi är löpande position. Ja, fortsätter norrut. Bra. Om vi hittar dem stoppade någonstans här. Kör inte efter den här. Det är en som kör framför oss här, va? Ja, det är det. Han hoppar av motorcykeln. Bra, då stannar vi honom. Radiobilen tar hand om det. Längst fram. Radiobilen på återkomma. Han är skadad. Ja, vi kommer. Han är skadad där. Radiobilen tar hand om han som har ramlat av och är skadad där. Ni kan ju kolla vem han är. Ja, vi åker förbi Ica här på Östra nu. Snart Paleta. De saktar in här och pratar, ser det ut som. Ja, men håll lite distans då. Ja, vi är en bra bit ifrån. Ja. Det kan vara så att de väntar in han som bara hoppar av sin hoj där och skrapar upp knät.
Känner de om det så verkar de röra sig på sin klubblokal, misstänker vi. De är inne på den gatan nu på led. Ja, då gör vi samma sak igen då. Låset är väl redan trasigt, eller hur, Johan? Individen som körde motorcykeln är tagit till landet, kvar. Vem fan då? Ja, vi är inte av intresse för han. Nej, skit i han. De står utanför klubblokalen. Ja, de står utanför, ja. Så pass på. Ingrip, då kör vi. De fortsätter nu. Skitbra där, Ingrid. Nu drog de ju. Vapen på första personen där också leder. De stannar, kliver av, akta här nu. Ja, så gör de det och börjar smattra, då smattrar vi tillbaks. Det är det så, som det gäller, va? Behöver vi hjälp här att köra så att vi får tag i dem? Mätten, vi skulle behöva till Griffin. Jag har inget bält ännu, kör efter han till mig. Innan kyrkan. De har vapen. Ja, nu kör vi. Jag hoppar ut. Radiobilen åker mot sjukan för att lämna in den skadade individen, kom. MC'n framför M1-an. Alla gärningsmän är betraktade som beväpnade. Ja, nu åker de tillbaka från samma håll de kommer ifrån. Och förbi kycklingfabriken alldeles strax. Det är ganska kaxigt att bara smälla ett däck så här alltså. Jävligt dåliga däck. Där är de förbi kycklingfabriken. Ja, det är ju det. Svänger in vänster in i Paleto. Små gatorna mot deras klubbhus ungefär. De är nära där. Då stannar en gränd. Vi borde köra till fot så här alltså. Vilken gränd? Ja, M1-an backa undan här. Vi ser dem. Där är de. Okej, vilka har jag med mig i bilen? Fortsätter mot skiftnyckeln. Svensson. Stanna här igen. Åker ut på stora vägen. Åk tillbaka in mot Paleto igen. Mot kycklingfabriken, stora vägen. Aktare M1-an. Vi ställer oss här. Aktare, åk därifrån. Nu behöver vi assistans. Nu är M1-an jagad här. Ta det till insatsbilen, M1-an. Rulla förbi. Kom till oss här, vi har parkerat här mitt mot deras klubblokal nästan. Jagas M1-an. Han verkar säker här. Vart har vi hojarna då? Var någonstans i Paleto, vi har tappat visuellt för tillfälle. Ja, men vi har en H1 här. Är de sitter i H1 då? Insatsbilen kommer med. Två av dem här nu. Det är någon individ som har på springa där framme. Han satt på motorcykel innan. Vart är han då? Lite längre ner. Han kollar med kikare mot oss just nu. Polisstationen i Paleto. Här eller? Ja, de är precis vid brandstationen just nu. Rakt fram härifrån. Ja. Ingen mejhem väst på. Där springer han in i gränderna. Fan, det var vi bara vi två väg. I den här bilen. Grejen är att vi kommer behöva hämta lite mer MC-enheter alltså. Det är lika bra att vår bil rattar ner till siktet direkt. Gör det. Andra insatsbilen har punktering så vi kommer behöva vita bilar också. Ja, vilka har blivit beskjutna av de här nu då? Kan vi få upprop på det? Bara vi då, antar jag. Ja, då repeterar vi utropet. Ja, vilka som har blivit utsatta för någon form av våld här nu, det vill jag ha uppropat. Vi har en punkterad bil, inget mer. Ska M1 åka efter dem och hålla lite avstånd länge? Ja, håll lite koll på dem. De är ju tågverket, kom. Vi kommer ju behöva åka laga den här. Deras position är vi in mot Paleto igen. Nej, nu kommer de efter M1-an. Dra därifrån nu. Jakten är de inte. De jagar våran M1 här. Ja, så gör de det så får vi... Kör inte själv mot dem nu för fan alltså. Det är bara dumt. Vi radiobilen är på G upp igen nu, Lukan. Ja, vad fan har ni varit? Vi har varit och lämnat en skadad stackare. Ja, fanns ingen sjukvård där eller? Nej, Elvira blev det. Vi är på gång och vi där uppe om 2 sekunder. Bra, sågverket till er direkt. Och
kör så fort ni kan. Ja, det är uppfattat. Tippa på att de åkte emot Paleto igen och jagade dem. Nej, de står i en buske. De kommer upp på baksidan av Paleto kan man säga. Åker in mot Paleto nu. Gör så. Du lagar den här jäveln. Ställ den i garaget för att laga den. Sen tar den rollen. Ja, vi gör så. Vi håller ni koll på dem så avvaktar vi tågmärket till. Du har ingen åker in på motellet. Då tänker jag, då tar vi en, antingen tar vi en vanlig radiobil eller så tar vi en civbil eller får vi ta en insatstransporter. Något som är svårt att skjuta däck på, för det är det enda de gör. Ja, min XC60 är ju inte suverän för det, för de är rätt stora däck på. Ja, men ta, du väljer. Du har bäst koll. Om du har en civilbil kan vi ta den. Ja, jag tar ut en civil. Går utanför klubblokan och pratar med en tredje person. Vit t-shirt, beige, shorts, beige, väst ser ut som. Det var han som kollade på att in i Paleto och inne som även han åkte motorcykel med mig här mina. Ja, det är dagligt. Radiobilen åker snart förbi sågverket för kännedom. Ja, anslut till där de andra behöver det. Ja, det uppfattar jag. M står på motorvägen nedanför sågverket. Då är de tre stycken hojar just nu vid motellet i Paleto. Två utanför och en har gömt sig. Jag tror det är en gång. Där som man inte ser, typ en tunnel. Ja, ta ut en bra bil så kör. Yes. Bra. Vilka av er har en motorcykel? Radiobil har avvaktat lite. Ja, Tonja. Ni som har motorcyklar, ta ut dem och ni andra fördelar ut er i bilen. På parkeringen. De börjar rulla. Vi skulle kunna nu. Åka med de här. Det, vem var det du hade i bilen? Och var förbi va? Klubbhuset. Eller du skulle kunna in åka med klubbhuset. Vi ger den till vår bil. Där det. Går in där nu så är ni snabba så. Jo, den ena tar fram ett vapen. Jag har ingen hoj. Jag åker med Björka. Färdig. Sorry. Vi behöver fortfarande ha poliser som jobbar i IGV alltså. Ja, de här ska jobba i IGV. Då har vi fyra personer inne i klubbhuset. Tre med västar, en utan. Kom igen nu, rappa på upp som fan till Paleto nu ni som ska vara med. Vi har en bra möjlighet nu. Alla mot Paleto nu, ta ut bilarna, motcyklarna kör. En har kommit ut, sitter på en hoj. Ja, åker därifrån. Frida till Bjucka, kom. Ja, svarar. Jag skulle ju hänga med där, kom. Jaha, vi kommer till buss. Kom ut på parkeringen. Tungt vapen håller den ena i automatkarbin, ser ut som. Ser även ett handelsvapen, pistol och en som inte håller i någonting. Ja, det är den utan väst. Alvin åker förbi fängelset nu. Är Paleto 2 minuter. Ja, vi lämnar stan här nu också. Hur många enheter, upprop alla enheter som är på väg upp och vilka som är i er bil. Mattias Alvén, MC. Erik Trans, enhet, radiobil. Ja, Björk har, vi är tre i vår bil då. Joel är på väg upp. MC, på väg upp. Bra. Möt MC, redan uppe.
Bra då. Vi möts vid de här jävla ja typ vid de här alltså de här fälten ovanför innan skiftnyckeln där innan parkeringen. Höger sida, höger körfält så samlar vi upp oss där. Ja, för information så är de tre stycken plus den utan väst. De står precis vid infarten på hojarna. Den ena siktat med ett tyngre vapen mot oss. Så ni vet mig om det. Ja, helikoptern är kvar på plats. Ja, det är han som är helikoptern. Men det är ju det. Ja, det är... Ja, fan. Det är, förlåt, det är bara jag som är gammal och grå. Kan du ta fram bra insatsvägar eller angreppsvägar till oss där så vi inte bara går in i ett jävla blyhav, va? Ska kolla lite snabbt. Ja, till exempel baksida eller någonting annat så vi kan överraska dem. Baksidan är nog den största möjlighet, va? Som det ser ut just nu så står de vid ingången till det klubbhus, va? Då har de ju koll på hela den gatan, va? Ni kommer längst bort ifrån så ser de ju sannolikt hela, va? Så att jag skulle säga att ni försöker ta er in på vägen som går längst västerut på Ipaleto. Så då får ni köra in borta vid polisstation kanske i Ipaleto. Kör den vägen. Vi kommer ifrån alternativ fjärna, borta vid skiftnyckeln och ner bakom. Men det är väl bara köra förbi utan blå ljus. Ja, men då gör vi så. Då kör vi ner diskret. De rullar ut här nu. De åker mot skiftnyckeln. Okej, okay, samlas vika då. Samlas vika. Uppsamlingsplats vika. Paletto. Ska vi se, de kommer komma mot er nu, så lägg en vägspärr där snabbt in i helvete, de kommer mot er. Ja, det är taget. Vi lägger vägspärr i tunneln. Det måste gå fort här, hörni. Tunneln. Eller när det var hojan, förlåt. Ta efter den, vänta. Jag börjar loppa er. Paletto-tunneln lägger vi. Ta direkt innan. Ja. Lägg vägspärr där, har ni insatsbilarna fortfarande? Nej, vi har bytt bilar. De kommer komma fram till ICA här alldeles strax om ja. 200 meter. De kör ju på motsatta körfält. De åker in på ICA här nu. Ja. Det verkar som att de ska gå in här. Ja, då, då kör vi. Då ingriper vi där. Det är korrekt, 3 stycken motcyklar. Jag står först ska vi ut på ICA. Ja. Ja. Hur många är på plats inom 100 meter? Eriksson på plats. På. Ja, då ingriper vi nu. Fort som fan, samlat. Fram med vapnen här, kör bara, var försiktig. En är ute, håller i en pannkaka här. Akta, ta det lugnt nu. Okej, bra. Och nu jävla skjuts det. Skott. Status, vad händer? De mötta ettan som åker mot Paleto. M1:an har koll på en som åker upp mot Paleto. Behöver ni en till De är träffade alltså, så att kör efter dem bara. Jaga ner dem jävlarna nu alltså. Det är en som befinner sig söder om ICA också, kom. Ja, vi tar honom här. Jag följer efter kollegan som åker någon. Två stycken vid ICA här. Han kliver av. De byter hoj bara. Vi kör efter honom här. Akta här nu, fan, håll lite avstånd. Ja, den ena åker in skiftnyckeln. Okay, jag tar M1 efter den. Akta du kommer bli av med däcken. Och förbi, baksidan kommer gå av där. Akta er, går av och springer. Ja, vi är vid ICA här. In i en bil. Den har varit redan skjut i däcket alltså. Ja. Någon äldre modell. Det är som vanligt alltså. Ja. Han fortsätter mot klubblokalen. Fredrik krossar på den blå bilen. Åka in på klubblokalen. Kör in i klubbhusen. Ja, in där, ja, precis. Ja. Vi är 2 stycken som kommer på en hoj. Vi får se vad de gör, men var beredd på insatsklubbhuset. Förtur nu. Det står även en bil på motellet i Paleto, så pass på där så att det är någon bil som är tillhörande till dem. Alvén håller på baksidan på lokalen. Vi åker bilen också baksidan. Bilen på motellet kan vi nog strunta i, precis som Hans Persson. Ja, vi är baksidan här. Var beredda, hur ser det ut här?
Min där bakom. Ja, täck utgångarna. Vi har minst en person där inne. Tungt beväpnad. De som körde här, vad var de då? Ja, i klubbhuset är en bil. Så att jag skulle säga att ni blockerar utgången till klubbhuset. Ja. Vi har en motorcykel som fortsätter i Södergården riktning, i alla fall här vid sågverket. Kan. Ja, den behöver vi ha lite koll på, va? Ska vi släppa den, kan? Nej, den ska ni gripa. Ta och efterfölj på den stigen och så tar ni det försiktigt bara, för nu är ni ensamma där. Vi kommer ju att ingripa den här. Hur fan kommer ni över här? Med taget. Oh, ja. Jag vill att... Ja, vi ska se. Start mot oss! Vart? Då backar ni av snäll om ni har efterföljer på den här södergående. Backar ni av? Ja, vi mår bra än så länge. Vi åker upp mot Nakensaden nu. Ja, då tar ni det försiktigt. Bra. För ni är själv på den här. Ja, då går vi tre in. Och du vänder, du är det uppfattat? Håller... Skulle jag vänta? Jag håller. Ja, det är uppfattat. Det är två på hojen här, är det? Då är det tre poliser som kommer gå in här nu, baksidan. Och ni som är kvar här ute, ni är kvar här ute. Bra, då kör vi in. Du går först. En bil påträffar där inne. Ja, vi har tappat visuellt här, nu har vi. Har vi en på trean, skulle ni behöva en till enhet upp dit, tror jag. Nej, inte för tillfället. Jag uppfattar att jag lämnar insats tre upp om ni skulle behöva mig. Slutkom. En jävla bur. Ja, kolla över våningen också. Ja, vi måste börja röra oss uppåt då. Ja, då börjar vi röra oss uppåt. Det var personer som springer runt då. Gott. Vi har en person här inne. Förstärkning. Han ropar att vi ska hålla oss undan här. Ja. Ja. Skjuter lite varningsskott. Ja, han skjuter skarpt mot oss här inne. Vi behöver in fler. Har vi några tårgas eller något? Inte med. Du som sitter där, det är dags att ge upp nu, va? Megan och Stig rullar tillbaka. Vi kommer. Ge upp så blir ingen skadad. Vad är han i lokalen om man går in här på framsidan? Ovanvåningen. Ja. Det är en person som bör kissa i omvåningen. Du är helt jävla omringad. Det är bra. Kom ut med händerna över huvudet och håll käften. Ja, just det. Nu kommer du ut här. Håll upp vapnet. Kom ut lugnt och stilla. Gör inget dumt, va? Kommer en bil in här nu? Det är gängbussen. Ja, vi är redo. Enheter på utsidan. De är alldeles strax utanför klubbhuset. Ja, det ser ut som att det är en... Håll han här. Gang Burrito heter de. Det är deras klubbmärke på den, så den rullar förbi här. Ja, alla enheter till klubbhuset. Ni två håller honom. Ja. Du håller honom. Kör den på baksidan. Vakta, ja, vakta, den är på baksidan. Det ser ut som att det är en person vad jag kan se. Ja, ni två håller koll på den här jävla bussen och eventuella ingripare. Jajamän. Japp, en person. Den, bra. Vi som är inne i klubbhuset då. Vi tre, vi ska försöka säkra den här personen. Alla medel möjliga. Se till att få ut han härifrån levande. En kollega nere, tillkall ambulans. Akta på dig. Vi behöver en kollega nere, alltså tillkall ambulans. Ansluter du inne, Björk, med höga till. Ska vi kunna göra? En person blir nedkastad här. Kom ut med en under huvudet nu, hörru. Ja, vi är redan inne. 15 pers här. Ja, just det. Det är dags att ge upp nu, va? Du gör det bara värre för dig själv, va? Vi är här inne. Ja, vi är här inne. Vi kommer inte komma ut utan dig. Fattar du det, eller?
sen så kan jag börja fundera på att ge upp, fattar du? Så här, det är inte du som ställer några jävla villkor här. Du kommer ut, eller så kommer vi och hämta dig, va? Med alla jävla medel vi har. Har vi någon bearcat på plats? Vi måste komma åt skadad kollega. Du är inte i någon jävla förhandlingsposition alls, hörru. Nej, kom ner nu och håll käften. Vad har vi, vad ligger kollegorna inne kom? Det är bara att komma ner nu, annars är det upp till dig om du vill ha ett blodbad alltså. Så vi kan inte gå dit. Ja, just det. Jag möts med dig till dörren vid framsidan faktiskt. Vad är status på ambulans? Kommer en ambulanshelikopter, okej. Ja, det är bra. Du har två personer på baksidan här. Pratar i telefon. Det är sjukt. Gått framför, framifrån, framifrån. Du har två på baksidan också, kom. Ja, besvara den elden. Ta skydd på framsidan. Vi ser en hoj här nu. Ja. Lås situationen där inne, ni som ni insats. Gå inte fram så att ni blir synliga, för han skjuter er direkt då. Han har redan skjutit en kollega där inne. Vart var de någonstans? Hör du, riktar inte den där mot mig för fan? Mitt är det här borta. Ja, okej, bra, då har ni koll där. Men nu skjuter... Ja, vi hör ju massa skott här. Skjuter de på helikoptern eller? Nej, de är ungefär vid kycklingfabriken. De är två stycken på en hojer. De åker mot kycklingfabriken. Ja, ja, har vi något tårgas eller någonting annat vi kan få upp hit alltså, för att han har en vinkel här inne som gör att vi kan inte gå fram utan att bli skjutna i huvudet alltså. Är du där också, Björk? Är det en person där bakom? Han står vid huset precis där. Ja, du har full koll på honom där. Ja, men jag har det. Han var två nyss, den andra vet jag inte vad han tog. Bjark. Det är försiktigt, Björk. Han står där på övervåningen i datorn. Var beredd här utifrån, det är en hoj som cirkulerar. Vem är kollegan som blev skjuten här inne? Har vi en koll på det? Jimmy Svensson. Okej, Bjark, har vi kontakt? Så ja. Har vi något tårgas eller något annat vi kan kasta upp på han där? Nej, jag är inte med mig, men det finns på polisstationen City dock. Har vi någon som är fri så kan åka hämta det? Kom. Vill du släppa oss från luften så kan han fixa. Då blir ni blind. Kan vi ropa efter en ledig IGV-enhet som kommer upp med det? Kan ni lösa det för något? Jag har en plan här. Skjuter de mot er, akta er. Vi ska locka fram här. Ja, jag skjuter mot våra motorcyklar. Du skjuter ett skott här. Ja, jag lägger mig ner som att jag spelar död. Du? Vart ska jag skjuta? Det är som är på framsidan. Jag var koll på en man här på baksidan så att jag vet det. Jag behöver hjälp. Tror du? Kanske han kommer ner och pikar. Tror du? Och då. Då. Ja, vi provar det. Jag lägger här då. Ja, gör det. Blom på eller på insats 3 och då har vi till tårgas på G upp här nu, så håll er kvar där inne och säkra frysläget då. Det är två, är du på trean här eller? Positivt. Mayhems klubbhus ska du till. Du får se upp för alla Mayhem med dem, de skjuter som galningar här uppe. Ja, det uppfattat. Det var, jag fick beväpna larm så vi är på väg upp hit redan nu. Men vi ses i klubbokalen där, kom. Jag har fortfarande en lirare som står bakom klubbhuset som bara står och tittar här. Ser ut som att det är en prospect där, kan. Ja. Alltså, det är bara gripa den jäveln. Ja, han står med händerna mot helikoptern här. Ja, han gör ingenting. Han står med händerna i luften där, vi kan inte släppa positionerna mer på den här, kan. Nej, men du har stenkoll på honom i alla fall. Jajamän. Håll koll på dina kanter. Är det någon som framsidan där baksidan, kan? Ja, det är därför jag står här. Ja, vi har koll baksidan. Det är bara en prospect där borta. Han stack nu dock. Ja, ta det till framsidan där, det är så. Ja, fan, vad det var den här tårgasen, bro. Ja, vi behöver ha den till baksidan här. Du ser lite radiobilar bakom klubben där så kan vi hämta. Ja, här har vi. Ja. Fan vad bra, jag kan ta dem. August. Fan vad bra. Hoppla. Där har vi den, fan vad bra. Magiskt. Tack. Kom igen nu, Björkan, nu kör du. Från det på IT3, behöver ni vidare bistånd, nu ska vi avlägga oss. Bjark. Jag tror fan inte att det funkar. Det verkar alltså som att personen bor i huset där han står. Vi går in och ut genom dörren där, kan.
Jag gör det här. Okej. Okay. Ja, vänta lite. Hallå där, du som är här i huset. Hör vi dig? Vad vill du, din jävla planet? Har du tagit det förnuft till fången att ge upp? Om det är ett insatsledare, kanske. Hur många poliser vill du ha här inne i klubbhuset? Ja, men kom ner då så kan vi börja suga lite. Ja, absolut. Men du får ta och ge upp här nu, annars kommer det här bli jävligt tråkigt. Vad är det som kommer bli tråkigt? Missar du lunchen eller? Dels det, men det vore ju faktiskt jävligt bra om vi kunde lösa det utan att fler blir skadade, va? Ja, kom fram nu. Kan vi börja diskutera, va? Vi kommer inte backa, alltså. Det... Nej, men då blir det som det blir, fattar du? Ja, okej, bra. Då kör vi på. Ja, från det två repetera, jag hörde den som var i hjälp. Kom fram. Nu kör vi. Vill ni ha kvar oss eller ska vi avlägga oss? Nej, vad håller du? Hjälp oss här. Ja, det är på topp. Ska du komma ner än kanske? Du går ner i biktan då kanske? Kom ner nu istället så slipper du det här. Jag sa till att den kommer komma ner. Den är så här att jag tror att... jag tror vi borde börja typ smyga upp samtidigt som de här uppehållarna kastas, va? Ja, det kanske är bra. Mm. För det kan vara så att han har låst in sig här i det här rummet som blir så för oss, va? Ja, ja. Ja, jag säger så här, du får en chans till att komma ut, annars kommer vi ta det här med våld alltså. Du får en chans till att backa från mitt klubbhus. Ja, jag skulle säga så här, det är dags för dig att ge upp nu, va? Nej. Nej. Ja, vi kör. Kom ut nu så slipper jag här, va? Du min jävla röv, din jävla planet. Ja, fan. Säg till när jag ska. Status. Behöver hjälp här inne. En person in. Ser ut som han är bekämpad. Jag vet inte om det är med här inne. Kan jag få upp en till? Jo, eller ser ut. Här. Ja, bra. Gå in. Släpp inte där ute nu alla nyfikna jävla poliser. Håll koll där ute. Gen bekämpad. Det är taget. Ja, då kan vi gå ut igen. Ja. Bra. Vi har en kollega som är lagt vid baksidan där. Han behöver vård omedelbart. Han har legat länge bekämpad. Gen behöver kolla på. Det är två att ta kollega. Ja, det ska vara så jävla svårt för de här jävla. Vår GM här, han har svårt att andas. Har vi ambulans på plats eller? Ambulans eller? Finns det en helikopter. Vart vill ni ha den, kan? Ja, den enda platsen som är säker här är inne i klubblokalen. De skulle kunna landa på gården utanför klubblokalen. Gör det så säkrar vi bara platsen här. Om någon attackerar så se till att skydda hela området. Jag tar ut GM här nu, va? Åh, vad fan. Gör så här, sök igenom den här jäveln. Ja. Sök igenom, kolla status. Jag fattar att... Han är förmodligen beväpnad till tänderna, alltså. Vad fan tog han med dig? Här är han. Du får dra ner benen lite här bara. Sådär. Men för helvete, han är ju här ute, Stig. Ja, gör så här. Som stiger ett jävla rikspuck och så kan du ta och söka igenom honom lite. Vad fan är han där inne? Jajamän. Hittar han eller Stig? Ja, det var. Rikspuck och tittar han, ja. Bra. Sök igenom honom nu. Jajamän. Okej, jag skulle vilja ha tag i de andra jävla genierna i den här jävla klubben som åker runt och trakasserar oss, va? Ja,
vi har ju en man kvar på baksidan här. Även, jag tror att en man som hade beige kläder där, att han är inne i huset här. Inne i huset? Jag kommer komma och hjälpa dig där och ta ner den där grejen. Bra. Den där IGV-enheten, har vi dig kvar här på plats? Positivt, kom. Bra. Du och vår radiobilsenhet, en frivillig enhet, åker och tar hand om den där jäveln som var där. Det är bara att söka igenom honom. Han står där vid huset. Det är bara att ingripa direkt. Alltså. Han vid huset är inte misstänkt för någonting. Nej, det är han inte. Men kolla igenom honom. Han har stått här.